Stockholmsbörsen ser ut att öppna dagen runt nollan efter att ha rusat till rekordnivåer under gårdagen. Guld och silver faller tillbaka, även inflationen sjunker och kommer in under analytikernas prognoser. Varmt välkomna till Börsfrukost. Arbetstorsdagen den 8 januari och bredvid mig här i studion sitter EFNs Peter Hedlund. God morgon Peter. God morgon Noel. Du, Stockholmsbörsen rustade som bekant till rekordnivåer under gårdagen. Ser man sedan årsskiftet så summerar vi ändå ett rätt starkt år hittills. Ska man bli orolig för att det går för fort? Ja, alltså jag var lite tagen på sängen igår. Många med mig tror jag också, den uppgången. Börsen ser väl ganska dyr, kanske mest storbolagen då, som har lett den här uppgången, skulle jag nog säga. Annars tänker jag att många pratar om att 2026 ska bli bättre, att vi ska få fart på konjunkturen och konsumenten. Men man ska alltså inte tolka detta som att börsen ska hänga med i det här. Jo, men alltså delvis blir det förstås så. Men kruxet är bara det att det ska ju hända också. Så att nu är det ju förväntningar som är ganska högt ställda som ska infrias. De pratar om 14% genomsnittlig vinsttillväxt för OMX30-bolagen. Och hälften av dem är inom 5% av sin högsta nivå för de senaste 5 åren i kursväg. Mm. Stillsamt var det däremot på de europeiska börserna igår. Stillsamt också på Wall Street igår kväll. S&P 500 och Nasdaq stängde runt nollan. Dow Jones sjönk däremot nästan 1%. Vi kan också säga att det blev en rätt volatil dag för amerikanska försvarsbolag som handlades ner efter utspel från Donald Trump för att senare vända upp i efterhanden. Vad var det som hände här egentligen, Peter? Ja, som alltid med Trump så är det stora utslag. Han började då med att först kritisera dem för att de inte investerade nog mycket, för att de delade ut pengar, gjorde återköp istället för att investera och så att säga bygga upp försvarsindustrin. Men sen så vände han ju lite senare då, så att vi ska öka försvarsanslagen samtidigt med 50%. Så det är klart att det är väldigt positivt om man då satsar med på försvaret. Vi får se om det där också kan dra med sig europeiska försvarsaktier, för USA köper även av Europa. Ja, och som jag förstår det så vore det första gången med en årlig procentuell ökning överstigande 50% sedan Koreakriget på 50-talet. Vad säger det här om USAs försvarsambitioner just nu? Till att börja med tycker jag väl kanske lite oroväckande vad vi ser globalt, den här upprustningen. Det har liksom Kina som övar runt Taiwan, det har USA nu också pratat mer och mer om det här med sfärer och intressesfärer. Att de då ska ha Sydamerika egentligen och Grönland i sin del av världen. Och sen kanske man låter Kina verka i sin del och kanske Ryssland med mot Europa då, om det vill sig riktigt illa. Men man ska inte dra för stora slutsatser av det. Men det är klart att en upprustning är ganska negativ för världen då de pengarna kunde lagts på bättre saker. Vi ska stanna lite vid Grönland, för USAs utrikesminister Marco Rubio bekräftade att ett möte gällande Grönland ska hållas med Danmark nästa vecka. Har du några tankar kring det här och vad vi kan vänta oss för marknadskonsekvenser av ett sånt här möte? Ja, alltså Grönland har ju ingen påverkan på global ekonomi alls. Men det är ju såklart snarare liksom diplomatiska relationer som kan skadas här, och skulle det värsta hända att USA skulle liksom med militär makt ta Grönland, vilket ändå känns långsökt. Man kommer ju försöka pressa på snarare och kanske få mer baser, och kanske att man kommer inte att köpa det heller, men det skulle väl kunna finnas en sån lösning. Jag tror inte det blir så våldsamt, men man vet ju aldrig förstås med Trump också. Trump är, tror jag, lite stressad också över att det kan bli ett kongressval här nu. Det är ett kongressval och där kan han tappa så att säga den republikanska majoriteten. Så att han är ganska stressad att göra allt han vill göra nu innan det sker i sådana fall. Det har kommit lite bolagsnyheter nu på morgonen också. Eli Lilly bekräftar att de förvärvar bioteknikbolaget Ventyx Biosciences för över 1 miljard kronor. Och det stärker Eli Lillys portfölj inom autoimmuna sjukdomar, fetma och närliggande områden. Vad säger du om det här, Peter? Ska man tolka det här som att man avancerar ytterligare gentemot Novo? Alltså Eli Lilly är mycket bredare än vad Novo är. Så att jag tror att det här är inte så mycket fetma egentligen. Det är nog mer liksom Crohns sjukdom, alltså tarmsjukdomar, inflammatoriska tillstånd som man behandlar. Så att jag tror att det här är bara en del i Lillys verksamhet, men inte direkt kopplat i konkurrensen med GLP-1 med Novo. Vi ser i alla fall på kursgrafen här att Eli Lilly gått starkt på börsen, upp 43% sedan ett år tillbaks. Innan börsöppning kan vi också nämna den svenska inflationen mätt som KPIF som uppgick till 2,1% i december. Det här var lägre än väntat och jag antar att det är ett rätt lugnande besked för Riksbanken.
Ja, det får man ju säga, för att vi ser ändå en expansiv budget nu, så man kan mycket väl tänka sig att inflationen börjar liksom ta fart nu, också metallpriser stiga. Så att det finns ändå ett visst tryck, och som du pratade om, man väntar sig ändå en återhämtning i konjunkturen också, så att det finns ju saker som talar för ett högre inflation här. Så att det var nog välkommet att säga att den kommer ner så att man inte behöver höja räntan, åtminstone inte idag. Man kanske tvingas göra det framöver, men det här var åtminstone ett positivt besked. Och fastighetsbolagen gick ju starkt redan igår innan den här siffran, så att det kanske kan få ytterligare liten skjuts idag. Ja, och börsen har öppet så vi kan ta och kika till alla de frågorna just nu. Vi ser i alla fall att det är en liten rekyl neråt idag efter att vi nådde rekordnivåer under gårdagen. Både storlagsindex och breda index backar ungefär 0,2-0,3%. Annars så är det rätt mycket rekommendationsförändringar som är i nyhetsfokuset under dagens börsöppning. Vi kan väl nämna att Goldman Sachs höjer rekommendationen för Volvo från behåll till köp. Vi ser att aktien lyfter lite grann på det. Även Boliden har fått lite rekommendationsförändringar. Både JP Morgan och Barclays höjer rekommendationen från sälj till behåll, och det här får aktien att lyfta lite grann. Något annat du noterar här i flödet? Inget som sticker ut tycker jag. Det var en liten uppgång från mindre fastighetsbolagen här, såg jag Nivika, men Balder till exempel är runt nollan. Så att inget större på det temat egentligen. Novo Nordisk, eller ja, Saab stiger 2,5%. Så att det var lite väntat. Men den är ju ohyggligt dyr nu, den aktien. Så jag skulle nog verkligen ta ett steg tillbaka. Och gått väldigt starkt även i år. Årets vinnare även 2026. Ja, det är fascinerande faktiskt. Men det är helt enkelt tema nu med försvarsbolagen, och fonder startas på löpande band där det skickas in nya pengar hela tiden. Men jag tror fundamenta är ganska svaga för Saab-aktier framöver. Vi kan också notera att H&M backar lite på börsen idag, ner 3%. Det jag har noterat som kan vara kopplat till H&M är att deras japanska konkurrent Fast Retailing rapporterat ett kraftigt vinstlyft. Vi ser också att specialistläkemedelsbolaget Sobi stiger runt 5% just nu på börsen efter resultat från en fas 2A-studie. Där är det då såklart att bolaget kommer vidareutveckla läkemedlet Gamifant. Kikar vi till pianot så var det som bekant Saab som ligger i topp på den här morgonbörsen. EQT ligger däremot i botten. Hennes & Mauritz ligger i botten på börsen just nu. Vi ska gå vidare i programmet och prata lite mer aktietips. Vi har en tabell med 12 bolag som EFNs analytiker har listat som intressanta inför det första kvartalet. Och kikar vi till listan ser vi ett antal nykomlingar sedan förra kvartalet, bland annat ett tyskt bolag i form av Adidas. Peter, varför är det här en bra investering just nu? Precis, i en annars svensk lista så har vi ändå fotbolls-VM i år, och det är Adidas gör bland annat VM-bollen. Men inte därför den är med, utan Adidas är ett av de stora sportbolagen egentligen, och har haft det tufft ett tag med det här samarbetet med Kanye West eller Yeezy då, det varumärket som blev totalt fiasko. Så man har gått igenom lite av ett stålbad, och kursen har ju tagit rejält med stryk på det också. Nu hade man faktiskt all time high i siffrorna i Q3, men kursen har inte återhämtat sig. Så jag tror att det finns ett ganska bra läge här framöver, för att det är ändå ett kvalitativt bolag som nu är tillbaka på banan. Och hur ser förväntningarna ut inför VM, att bolaget ska prestera då? Ja, USA är ungefär 20% av omsättningen. Sen är det klart att VM, du kommer sälja bollar i Europa överallt, det spelas i USA, men det kommer vara ett uppsving överallt egentligen på tröjor, bollar och sånt där. Men det är inte den största delen av verksamheten, men det är klart det kommer att vara ett välkommet tillskott. Det håller vi naturligtvis koll på. Om vi förflyttar oss från Tyskland och istället vänder oss till Lidingö, så finns det ett fastighetsbolag där som jag förstår som att du ser lite uppsida i. John Mattsson. Precis, den fick vara kvar på listan. Den har funnits med sedan tidigare då. Och det är helt enkelt att jag tror att börsen kan se lite dyr ut. John Mattsson är ett kvalitativt fastighetsbolag, har i princip inga vakanser. Du får egentligen möjligheten att höja hyrorna. Det är lite eftersläpning där. Vi har haft hög inflation, man har inte fått kompensation för det. Så att hyresfastigheter kommer ha lite högre hyresutveckling nu än KPI förmodligen. Och så som sagt, låg risk. Man kan göra rullande rot, renovera. Man har gjort lite avyttringar här till bokförda värden i princip och återköper aktier samtidigt när man har rabatt på runt 30%. Så det blir väldigt värdeskapande. Och vi har ju hört en hel del analytiker som har pratat om att fastigheter ska vända nu 2026. Vad är din bild av sektorn i stort?
Ja, men jag tror att kontor är fortfarande lite osäkert, men som du var inne på tidigare, om konjunkturen vänder så borde det såklart bli mer arbetstillfällen och kanske mer tryck på kontor också. Räntorna trodde väl kanske inte jag skulle vara på väg ner. Nu var det en välkommen inflationssiffra, men jag tror kanske inflationen kanske börjar ticka upp. Så jag tror inte man ska räkna med några räntesänkningar i alla fall. Så att det ser ganska billigt ut om det inte blir värre, om man säger så. Så att jag tycker att fastigheter ser intressant ut överlag. Och det är naturligtvis en sektor vi håller koll på framåt. Någonting ni tittare får hålla koll på är Börslunch som vi som vanligt sänder klockan 11.45. Idag så gästas vi av Nordnets Ara Mustafa och Anni-Frid Hutala från Enkel Privatekonomi. Se oss igen då. Tack så mycket för att ni har tittat.